Snart fyller han 30. De senaste 20 åren har han spenderat tillsammans med några normandiska gräddkossor i en hage på fullblodsstuteriet Arras de Grouchy. Orazi, den sista kejsaren av Frankrike. Trots att de grå stråna är lite fler, ryggen svankig och gången krum, så är det karaktäristiska huvudet med de intelligenta ögonen, de runda öronen och det hårda humöret fortfarande detsamma. Il est beaucoup plus gentil qu'il y a quelques années. Hein. On est obligé de le reprendre la chaîne dans la bouche parce qu'il nous échappait. Il avait décidé de nous échapper, alors on ne le tenait plus. Hein. Je pense qu'on arrive dans la dernière ligne droite. La dernière ligne droite, j'espère qu'elle sera encore assez longue, mais on est quand même dans la dernière ligne droite. Hein. Urkraften Orazi debuterade redan som tvååring och tävlade sedan under 8 år i tuffaste tänkbara konkurrens. Han tränades av Jean-René Gauchon, påven av Vincennes. Ett Vincennes som på den tiden var ett långt mer krävande slagfält med en backe dubbelt så tuff som idag. Orazis blågult harlekinrutiga era av Prix d'Amérique inleddes som 6-åring och skulle vara under 5 år. Till skillnad från Napoleon gav sig den här kejsaren bara ut i världen vid 5 tillfällen. Och den enda gången på svensk mark, segern i Åby Stora Pris 1988, råkade han på den Sugarcane Hanover som en månad senare skulle få segerdefilera i århundradets lopp, March of Dimes på Garden State Park, efter att Orazi gjort grovjobbet och krossat McLobel från dödens. ...1989 skulle kejsaren kröna sin karriär med en fjärde seger i världens hårdaste lopp. Något ingen mäktat med tidigare. Tillsammans med 50 000 människor och det största pressuppbådet i fransk travhistoria var president Mitterrand på plats för att dela ut hederspriset. Men Orazi hade haft problem med urinkolik, något Gauchon legat lågt med. Kejsaren slutade trea. Kejsarinnan heter Kélia Chédé. Och tränaren Roger Baudron fick nästan slita hederspriset ur händerna på en förvånad president. Efter loppet drabbades Jean-René Gauchon av en hjärtattack och återhämtade sig aldrig riktigt. Här trodde många att kejsaren Orazi hade abdikerat för gott. Orazis blåa blod är snart borta för alltid. För den rekordhöga språngavgiften 90 000 franc visade sig han vara i princip steril. Men kejsaren har ändå trogna besökarinnor, speciellt Madame Jamal, som varje dag cyklar en mil för att rykta den gamle och se till att han får sina snittade morötter. Comment est-il comme cheval? Très gentil, mais il a quand même du caractère. Il a toujours son caractère. Par exemple? Par exemple, si je viens avec mon mari, il est jaloux de mon mari. Et il a des coups de téléphone aussi hein, pour le demander de ses nouvelles. Des personnes qui me voient ici et qui me demandent s'ils peuvent téléphoner pour lui demander comment ça va. Inför sin storebrors tårfyllda ögon körde Michel Marcel Gauchon Orazi till den fjärde, sista och omöjliga segern i Prix d'Amérique. Slutet var nått i en karriär som saknar motstycke i travhistorien. Écoutez, on peut pas dire que c'est le meilleur cheval moderne parce que mais c'était le super cheval d'une génération. Mais évidemment, maintenant les chevaux se sont beaucoup améliorés. Mais je pense que si Orazi était à l'heure actuelle encore la course, il ferait exactement ce que les bons chevaux du moment font. För 4 år sedan fick den sista kejsaren lämna sin hage, gräddkossor och åter en gång trava ut på det svarta slagfältet. Orazi besvarade fansens avsked på sitt vanliga, egensinniga sätt. En tvärnit så att vapenbrodern nästan ramlade ur sulken. Vilken hjälte du är. Den där sista januari söndag 1990 stod en 19-årig hästskötare på Vincennes. Sedan dess har Ina Scott, Varenne och Victor Tilly passerat, men inget har ännu etsat sig fast i minnet på samma sätt. Under nästan 10 år som travreporter har samma hästskötare tjatat på sina chefer och haft en dröm att få träffa Orazi. Mest för att få berätta historien, men också för att få säga tack.
Et vous l'avez dit.